Han är väldigt bra lagspelare också, värdefull för ett lag med sin fart i spelet och visa känslorna. Intressant är ju att på EM nästa gång, 94 i Birmingham i England förresten, så kommer sannolikt Jugoslavien att få möta Kroatien. Ja, en konstig utveckling. Frågan är om Kroatien kommer att bli bättre än Jugoslavien inom en 2-3 års period. Ja, de säger att många av de bästa på rankinglistorna i där nere i Balkan är då i Kroatien på jugoslaviska rankinglistan. Så att det är mycket möjligt, men å andra sidan så har jugoslaverna Grujic som är mycket lovande spelare. 18 år gammal. Ja. Dubbelpartner nu till Lopulescu då, när Primorac inte längre spelar med honom. Det är väl kanske omöjligt inom en rimlig framtid att få se en kroat och en jugoslav tillsammans i dubbelspelet igen. Ja, jag vet inte hur det ligger till där, men Lupulescu kan ju spela dubbel med nästan vem som helst och spela bra. Han visar ju det, han tar upp en första och senior går till semifinal på EM, slår ut Rostov Zepzner i kvartfinalen, en mycket strong skjut. Sedan försvann då Lupulescu och Grujic mot Jörgen Persson och Erik Wind. Vad är ditt intryck av matchen så här långt efter två set? Ja, det är, som jag ser det så gäller det ju för Primo att kunna ta de första attackerna från Moskov. Och det tog ett och ett halvt set nästan, så ställde han in sig och nu kan han reagera bättre. Han får samtidigt bättre serveturer så att han kan låsa Moskov. Och det är mycket serveturer när det handlar om från bägge två. Tack Stellan. Så länge. Roskov var förresten väldigt illa ute igår i sin match mot Petr Korbel, Tjeckoslovakien. Korbel hade 2-0 i set på Roskov. Innan tysken skulle vinna det tredje set med 21-17 och sedan också något enklare, det fjärde och femte. Roskov har alltså sluppit svenska på vägen till denna semifinal. ...1983 var jag med svenska juniorlandslaget på två öppna jugoslaviska juniormästerskapen i Kranj. Då dök det upp en kille med bra fåran och kan man säga renodlad kontrings- och smashteknik. Spelade inte så mycket på överskuv. Och vill minnas att vi hade Frank Gullberg framme i final i den tävlingen och han mötte då just Primorac. Och jag reagerade på vilken fantastisk fåran kanonen hade, Primorac. Och pratade sen med deras förbundskapten, Osman Agic, dåvarande förbundskapten. Numera generalsekreterare i Jugoslaviska förbundet. Och han sa att Primorac blir aldrig någonting. För han spelar på smash och han har ingen backhandsida. Men idag då, 9 år senare så... figurerar han i en semifinal här och har utvecklat sitt kontrings- och smashspel med överskruv också. Och, ja, han är komplett idag. Dessutom i ledning. Jag var inne på det här med vändningar förut. Det är bara 3 matcher under hela detta EM. Bäst av 5 set. Där en spelare hamnat i underläge 0-2, lyckats vända och vinna med 3-2 i set. Ja, det är väl Roskov som har gjort det och det är Gassien som har gjort det och den här norge-kinesen Wang Yancheng som låg under mot en finländare Valasti. Passi Valasti med 2-0.
en backhandkanon av Primorats här. Slog in många raka backhands på Waller. Men han slår in någon diagonal för Roskopp. Ja, det är otäckt för Roskopp. Det är svårt att täcka upp den där vinkeln. Så, och de passar sig för att spela i backhand på Primorats nu som han spelar med sin backhand. Ytterligare poäng med backhand. Stor ledning. Ja. Väldigt stor ledning. Grubblar nog nu Roskopp. Han ska hitta på. Han försöker lägga bollen mitt i bordet och det smäller. Han lägger den i backhand. Det smäller likadant. Läge för Primorats där. Backhandläge dessutom. På något sätt känns det som om Roskopp tjänar mest på att tempot i bollen, i bollduellen, sjunker lite. Han spelar ju Roskopp oerhört snabbt. Ja, jag tror det viktiga är att han håller bollen lågt över nät som... I den form Primorats har nu så spelar man bollen lite för högt och smäller det. Här är Willy Daum. Välkänd tysk idrottsledare med den tyska olympiska kommittén. Bland mycket, mycket annat. Storbyte nu. 7-13 blev till 11-14. 84 är ett egen sorg för Roskopp. Och vilket stöd han får. Jag har en känsla av att han behöver inte bara stöd. Han behöver det tredje sättet. Roskopp. Där kommer en sån där, vad ska jag kalla det för? Ja, det... Lind Wallner backhand. Ja. Till och med nu alla svenskarna praktiserar ibland. Det var väl en geopatent där. Lind slår sitt slag åt andra hållet. Ja, precis. Nu är hans backhand igång igen. Och han slår han. Och Primorats är på väg att ta det tredje setet. Det är alltså bäst av fem set. Det är semifinal. Det är EM. Och det är Stuttgart. Och det är en finalplats i potten. Med Jean-Michel Sev som motståndare i finalen. Kantboll. Den tar. Ja. Roskopp vill ha poängen. Och Primorats har ingenting att invända. Det är 13-18. Ibland blir Primorats lite passiv. Han backar. Ja, rädd om ledningen nu. Det är lätt gjort att det blir så här. Men fortsätter han då släpper han in Roskopp. Det är säkert. Det var mycket bra servetur av Primorats med
ganska liten marginal. Han lägger den på den vita linjen innan han slår in sin raka forehand. Byter. Primrad 2 poäng ifrån det tredje setet. Utav tysken. Tre stycken setbollar för kroaten. Den står på kanten. Han vinner tredje set med minsta möjliga marginal. Viktigt set det där. Ja, det var, hade nog stor betydelse här för fjärde set också. Det är ju samma matchbild som mot Gio i kvartsfinalen. Primrad. Han förlorade första och vänder sen. Här ser ni Primrads i stilstudie. Hans väg till, till final. Om jag redan får uttrycka mig så. Hans väg så här långt i alla fall är först 3-0 mot Napoli, Italien. Sedan 3-0 mot Alan Cook, engelsmannen som spelar för Malmö FF. Sedan 3-0 mot Thomas von Scheele i åttondel. Där fick von Scheele bara 12 och 15 bollar i de respektive seten. Sedan 3-2 då för Primrad mot Jan-Ove Wallner. Det här skulle vara bland många popsmällar som vi har upplevt nu de här dagarna, Stellan. Kanske den allra största på ett sätt att Zoran Primrad efter det som har hänt, efter den besvärliga säsong han har haft utan seriespel och utan en normal träning. Och utan ett normalt liv överhuvudtaget skulle kunna spela en EM-final. Ja, det tyder på en oerhörd mental styrka och ett bra psyke. Det är en fin prestation han gör här som kan vända. Roskov tycker jag spelar kanske lite för mycket i hörnen. Det hårda spelet försöker vi svenskar sätta mer mot mitten av bordet och på Primrad. Men det är en bra prestation han gör. Vad kan Roskov ändra på mer, som du ser det? Ja, det är när Primrad spelar kort retur på Roskovs serva så försöker Roskov lägga kort en gång till. När den bollen blir lite halvlång, det tycker jag nästan är Primrads bästa attackboll. Det är bättre att hugga till bestämt långt ut i hörnen och försöka ta första attacken då. EM-finalen, damer, cirka 15.45, Frisekop Holland mot Mölndals engelska, Lisa Luma. Herrfinalen därefter, Jean-Michel Serre mot antingen då Roskov eller Primrad. Det är vad som står utav detta EM. Jag har en känsla av att det blir Primrad.
Jag vet inte varför, men jag har den känslan. Ja, så bra som han har spelat nu de två sista seten så är det nog rätt känsla att ha Staffan. Jag sitter här och tittar lite sneglar ner mot Lupulescu, hans forna dubbelkompis, ja. Men han kanske stöttar han, men han visar inte. Han visar inte det? Nej, inga applåder. Primrath vinner poängen. Jag såg däremot här om kvällen att Primrath applåderade Lupulescu. Primrath har ju sagt det, att han gärna i en framtid återigen skulle vilja spela dubbelt tillsammans med Lupulescu. Men det här är ju någonting som är mycket, mycket svårare att avgöra än bara mellan de två. Vi ser ju redan nu vad som håller på att hända med Jugoslaviens fotbollslandslag inför EM i Sverige i sommar. Enligt vad som nu tycks vara klart så blir det ett landslag utan kroater. Och utan spelare från Bosnien och Herzegovina. Vi talar om Jugoslavien. Mannen mitt i bild här, Zlatko Kordas, är Jugoslav. Han är Jugoslavien och Eva Jeler som är ett snäpp över Kordas. Det är hon som styr den tyska pingisen. I alla fall verkställer styrelsens mening. Och hon är ju från Slovenien. Ja, det är en märklig situation. Jag vet inte lätt att säga vad det är för känslor in och inne. Jag pratade just med Lupulescu igår och frågade hur läget var där. Han sa att ja, vi har inte spelat någon ligaspel i år, det har ju blivit förstört. Så sporten betyder ju inte så mycket i den nuvarande situationen. Roskopf visar tecken på att han har ont i axeln. Det är så att han känner efter. Kanske. Men det skulle inte komma som någon överraskning för mig. Så hårt som han har drivits av det tyska förbundet. Under en längre period. Du menar att han matchar för hårt? För ofta? Han är ju rätt så ensam om att tillhöra eliten i Europa och världen i Tyskland här. Och han måste ju ställa upp i alla turneringar, alla Europa League-matcher. Och dessutom så vet jag vilken träningsmängd de har på sina landslagsläger här i Tyskland. De tränar 3 gånger 2,5 timme per dag. Och man kan väl nästan tro att förr eller senare så kommer det en överbelastningsskada för någon utav Roskopf eller Fettner. Fettner matchas också lika hårt. Bara det att Roskopf går längre i turneringarna än Fettner gör. Oj, oj, oj. Att han klarar detta Primrath. Men jag tycker hans försvarsspel är det som jag är mest överraskad över. Att han klarar Roskopfs första attacker. Kontras in i duellerna. Jag undrar om Zlatko Kordas där försökte få Roskopf att öka tempot ytterligare. Jag tror det. Därför blir det lite buvisning här också nu när Primrath försöker dra ner tempot mellan bollarna. Han spelar ett spel på halvdistans som egentligen bara Appelgren behärskar i Europa. Ja, det är bländande tycker jag. Han har sådana stilrena slag också. Det är
ur instruktionsboken som jag skulle vilja att svenska ungdomar också lär sig idag. Skiljer du 3 poäng i fjärde set. Spelar ju mycket med sista delen av armen, alltså handleden. Det är som skiljer medelspelaren från den yttersta toppeliten. Man vågar sätta fart på handleden också. Den är väl alldeles strax 2. Det ska bli en stik. Så fort vi är klara med den här dramatiken mellan Primorac och Roskov. Och sen återkommer vi alltså efter gymnastiken till de två finalerna. Stavfinalen, Fritikov och Lumas. Hållanden mot England. Och här finalen, Säv, Belgien mot, som jag tror, Primorac. Verkar lite uppgiven och bekymrad. Ja, viktig poäng. 14-11. Ska vi se om Roskov kan förbättra sitt servande nu då. Han förlorade senaste servgamet med 4-1. Han brukar vinna sina med 4-1. Alldeles strax, gymnastik alltså. Gymnastik ifrån Paris. Och 6000 nästan tyskar ger nu Roskov allt det stöd han behöver. Han tar den poängen också. Han är fast. Det är 14-9 va? 5 poäng i rad för Roskov. Ja. Han tar den sista chansen att komma tillbaka in i matchen. Försöker Primorac att låsa Roskov och lyckas med det. Och Roskov är fortfarande något stör och tar sin axel. Uppenbarligen. Rimmar att spela bra också. Viktig boll nu för Roskov. Sen har Primorac serven också. Ja. Åh, vilken backhand han trycker in igen. Jag säger trycker. Överraskande lång, snabb retur ut i fåran på Roskov. Som inte får till första attacken riktigt, utan det blir för höga. Och då smäller det på Primorac. Och det ställen som sa att han är mentalt stark, Primorac. Och det märker man ju här. När han tappar 5 poäng och sen ändå, när Roskov har kommit i fatt, ryck åt sig ledningen snabbt igen. Ja. Vad händer där? Nätsör verkar det som. Nätsör, okej. Okay. Då ska den bollen spelas om. Primorac protesterar inte heller. Snyggt. Korsligt.
finns en risk nu att han blir lite feg igen, Privrat, som han blev i föregående set när han kunde vinna det. Ja, blir han det, då förlorar han det här setet. Lite för lång serv, och nu kommer igen en hård attack. Ska det bli tredje gången gilt för Oskar? Han var i semifinal 88 i Paris, fick stryk av André Mesunov. Han var i semifinal i Göteborg 1990, fick stryk av Mikael Appelgren. Och här är han i semifinal igen. Oj, oj, oj. Iskallt att ta fram en sån serv i det läget. Åh, vad fräckt. Och dessutom backhand serve. Ja. Hur slår man en sån serve? Ja, den här serven var Gio rädd för i kvartsfinalen mot Primoz. Därför vågar inte Gio returnera så mycket med backhand. 17-18 är Roskopf servar nu. Och lika. Primoz alltså i set ledning 2-1. 3 poäng. Från en EM-final. 3 40 poäng. Och sen ska vi titta på gymnastik. Bra servretur. Står han nu. Två stycken setbollar för Roskopf. Till höger och Lupulescu. Avgörande för att bestämma Jean-Michel Sen finalmotståndare. Jaha, nu är frågan Stockholm om vi ska låta gymnastiken få ligga till sig lite till. Vi fortsätter gymnastik så fort det sista sättet, nästa sätt har tagit slut. Det är ju så här att damfinalen inte kommer att börja förrän 16:45. Så att alla gymnastikvänner kommer inte att förlora någonting. Det vågar jag utlova. Men någon utav Primoz och Sen, Primoz och Roskopf kommer att förlora. Det här är långt, 2-2 i set. Och det blir hårdare och hårdare som vi ser. Och det blir ännu bättre stämning i denna fenomenalt fina arena i Stuttgart. Nu kör de vågen för första gången. Och då har det ändå varit väldigt bra stämning här alla dagar. Mest naturligtvis när tyskarna har varit igång, men även när andra nationaliteter har bjudit på bra underhållning och stor dramatik. Ja, det står ju se sällan det här. Det är inte ofta vi ser det här i pingisarenorna. Det är härligt och det har varit en fin stämning hela tävlingen och det är en fantastisk botennismatch de bjuder på de här bägge spelarna. Vem tror du på nu?
I detta läget måste jag nästan tro på Rostorp, men man kan aldrig räkna bort en kille som Trimmer, att som också Lunde med 4-1 i avgörande sätt mot Gio. Rostorp går i sina attacker lite mer ut mot förhandssidan på Trimmer, alltså även i mitten av kroppen på honom, och det tror jag är det som kan avgöra en sån här match. Hur bedömer du det här med Rostorp på den axelskada som kanske besvärar honom? Ja, det är svårt. Han tar sig för axeln ibland, men samtidigt så slår han ju så hårda bollar hela tiden, så det är väldigt svårt att säga. Så en bra serve där. Inledning för Rostorp i det avgörande sättet. Kroatiska bänken ger sitt stöd. Det är liksom inte riktigt hemmaplan för Primorac nu. Oj, vilken backhand igen. För de svenska spelarna är det bara Erik Lind som kan slå en sån backhand lika snabbt. Ja, öster position. Det är en ren, klockren backhand. Lind spelar ju med överskruv när han slår det slaget. Det är 5 lika i femte set. Och vilken stämning det är här nu. Hur ska det inte bli då om Rostorp tar sig till final? Repar igen att gymnastiken från Paris kommer så fort det här femte setet har kommit till ett slut. 6-6 nu. Nät ut. Helt underbar backhand från det läget. Det är nog det svåraste pingeslag som finns. Att från nästan full distans på en boll som är på väg att sjunka ner på fötterna dra en sån överskruvad backhand. Och få den hård också. Mycket svårt slag. Det är inte många servar. Primrad har gått på. Ja, den där hade blivit lång om han hade väntat lite, men han var lite för ivrig. Tog nästan bollen på volley. Det är Rostorp som för spelet just nu. Det är Primrad får försöka ta sig ur svåra situationer hela tiden här nu.
Liten förändring i den duellen. Ja, en lös boll mot Primoras fåran. Det kan bara sluta på ett sätt. Tidbyter i femte och avgörande set. Ledning för Rosco. Fel med fötterna där. Snubblade till. Förlorade poängen. En tur kvar för Primoras. Bra spel. Och vilken dramatik vi bjuds på nu. När semifinalspelet här på EM för första gången på 12 år saknar svensk deltagande. Nytillkomna tittare. Så upprepar jag att Jörgen Persson tillsammans mot Grobba i kvartsfinal och Jan-Ove Wallner i sin kvartsfinal mot Primoras här. Leszek Kucharski, polacken, som har spelat för Halmstad i några säsonger tidigare på 80-talet. Det är det till och med nu. Jag tycker Primoras börjar bli lite för fel, lite för avvaktande. Vi har så många bollar. Stillastående, Primoras. Ja. Ja, bra riktning på den bollen. Det var precis i skiftet mellan fåran och backen. Han hade svårt att bestämma sig, Primoras. Han skulle returnera med fåran eller backen där. Det skiljer 5 poäng nu i femte set. Till Roskops fördel. Suverän servretur. Taget på bordet. Där är Rostov inte hunnit med där. Men nu har han 15-10. Slagen än, Primoras. Han har två servar kvar. Varför missar han den bollen? Tar det så långt ut. Så det här har han ju ett fint läge för sin fåran. Tycker till och med Ken Chinua. Det var han som Roskopf slog ut. Senaste matchen. En står kvar. 5 poängs ledning igen för Roskov. Så kom backen igen. Roskov ska serva. Och gymnastik från Paris så fort det här sättet. Det sista har tagit slut.
Primrose vinner poängen. Liten rövare tog oss och nog där. Är det nerven med i bilden nu? Vi ska helst vinna minst två till Primrose. Bra. Har chansen tror jag. Alltså, men det ser mörkt ut för Primrose. Nu har Rostock bara två poäng från sin första EM-final. Igår vände han 0-2 mot Korbel. Och nu har han nästan vänt 1-2 under i läget mot Primrose. Det är bara två poäng kvar. Det sätter smärtbollar för Jörgen Rostock. Och det är fem stycken. Och Tyskland är på väg att få sin första stora framgång i detta EM på hemmaplan. De nådde inte final i lagtävlingen. De nådde inte heller någon semifinal eller final i dubbeltävlingen. Vilken duell. Men nu krävs det mer än ett under för Primrose att klara det här. Vi tar en paus, vi är i musik från Paris nu.